Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi reagera på en satisfying video. Nu kör vi igång. Ja. Oj, det gick snabbt. Och där är det pinsbar, tror jag. Och rädde. Det sprutade. Där då. Hjälpkontroll eller någonting. En bil. Lättastel. Ja. Alltså, där kan vi verkligen få krossa allt. Klubbor. Och då var det klubbor. Ja. Det gick ju snabbt. Mm. Där då. Och det kommer spruta. Det är tvål. Eller schampo. Något sånt. Något av det. Där då, vad var det? En telefon. Jaha. Där då, vad är det? Superrat. Någonting. En sak som man kan ta bort skägg med. Ja, där då. Det är en spekontroll typ. Som man kan spela med. Ja, där då. Det är CD-skiva. Där då. En toalettstol. Är det? En toalettlock. Ja. Oj, det var mycket. Det skickar väldigt mycket. Ja, det tog ganska lång tid. Ja. Där, vad är det? Det är typ jag vet inte. Nej, det var en basketboll. Ja, fast utan luft. Ja. Där, det är som en sak som man kan flyga. Ja. Man kan ju inte flyga. Om det här är den, om så man stoppar ner sin hand, då kommer den att försvinna. Mm. Det är nog så bra att man stoppar ner handen. Eller, liksom. Och vad var det? Jag Pepsi. Pepsi. Uh-huh. Det är majs. Jag vill ha majs. Ja, jag gillar majs. Tre stycken. En sån här boll. Wow. Är det typ pennor? Jag vet inte. Nej, jag får en hårdost. Pankram. Så det där är Nutella. Nam nam nam. Nutella är gott. Där då. Men jag vill typ inte se vad en väska. Mm. Och sen är det liksom verkligen inte sönder allting. Vad är det där för något? Där, jag vet inte vad det är. Inte jag heller. Men det var en riktig hand. Ja. Jag blev livrädd där. Där då. Vad är det? Vänsterhetsgubbar liksom. Åh oh, nej! En tändare. Mm. Lite bad. Det springer. Vad är det? En bad pennvässare? Jag vet inte. Hej då, vi ses i nästa video. Tryck gärna tummen upp och prenumerera. Hej då!